Nabbe, vi går in i derby med AIK i fantastisk form och du själv i nästan bättre form. Hur känns det inför AIK Djurgården? Det känns bra. Taggad som fan. Men man får inte vara för taggad. Så att, ja. Och laget känns hur bra som helst. Så att, ja. Det är bara att vänta till imorgon liksom och ladda hemma. När vi mötte Djurgården som vi vann mot med 3-2 i våras. Vad blir viktigt att tänka på förutom att du säger inte vara övertaggad? Det gäller att hålla oss till vår gameplan. Vi har hemmaplan så att vi ska ta tag i taktpinnen direkt. Sen, ja, vara ödmjuka och göra jobbet och inte börja tänka för långt bort utan ta en match i taget. Djurgården har, om vi har väldigt bra form så är deras form klart mycket svagare. Gör det någonting när man kliver in i ett derby? Ja, så grejen med derby tror jag, om vi leder och de ligger sist så kommer det ändå vara tufft. Så att derby är alltid ett derby så att man ska inte stirra sig för mycket på tabellen utan ta matchen i matchen liksom. Deras försvarsspel har inte rosat marknaden på sistone. Hur utnyttjar vi det? Nej, som vi har gjort mot alla lag. Vi har gjort mest mål i serien. Så att, ja, vi har bra självförtroende. Så det är bara att fortsätta på samma spår som vi har gjort innan.